Då ska vi stämma linjens lutning då A är lika med 2,1, 2,01 och 2,001. Och vilka slutsatser drar jag? Okej, okay. Då får vi börja med att rita en tabell här. Och här har jag A-värden och där har jag K som var lika med A plus 2. Och om A-värdet är 2,1 då blir K-värdet här då A som är 2,1 plus 2. Alltså 4,1 får jag där. Och så sen om jag får A-värdet till 2,01 så får jag 2,01 plus 2 som blir då 4,01. Och så har jag 2,001. Då får jag 2,001 plus 2. Det är lika med 4,001. Så vad händer då när värdet på A närmar sig 2? Jo, lutningen, k-värdet, det går från 4,1 till 4,01 till 4,001. Så lutningen, den närmar sig 4. Så svar här. När det här a-värdet. När värdet på A närmar sig 2 så kommer linjens lutning att närma sig 4. Så där.